Hej, var det FRA, alltså Försvarets radioanstalt? FRA. Ja, hej du. Vi sitter här och planerar Bänke svensexa. Och ska precis göra ett utskick här via mail. Okej. Och då är det så att vi har då bestämt att han ska då kidnappas, ett ord som vi också använt, precis utanför porten här om en vecka. Vi ska komma 10 stycken i kanindräkt. Och nu undrar jag bara... Är det här någonting som har med FRA att göra eller? Och det här har vi skrivit nu i en mailinglista. Och jag skulle bara vilja be er, skulle ni kunna hålla tyst en vecka? Det vore så tråkigt om Bänke fick veta det här, så att säga. Nu har jag fler samtal att ta emot dem, så att, jag får säga så länge. Inget löfte, ni bara struntar i Bänke då helt och hållet.